Känns som han, Simon här och... Pove! Var är han? Där är han. Och vi kör ännu ett avsnitt på lag-servern som ni ser. Nej men X-Force. Och det är min privata server som kallas lag-servern eftersom den är så laggig. Har fortfarande inte fixat det för jag vet inte riktigt hur man ska fixa det men... Ja. Vi får se när jag ska, om jag ska förbättra internet och så. Så kommer det bli fixat. För det är internetet som gör att det laggar. Så... I det här avsnittet kommer jag fortsätta bygga på mitt sånt här hus. Och Pavel har även börjat på ett glashus jag ska visa snart. Måste bara komma upp här. Så. Så. Här är det. Det är bara glas än så länge. Och den djunglen där borta har jag inte sett förrän nu. Vi borde kunna dra ut forskare sen. Där har jag varit. Där är en till djungel. Jävlar vad fint det här landskapet är när man tänker efter. Det var jäkligt länge sedan jag körde på X-Force. Utan att spela in. Det händer nästan aldrig. Nej, jag får lagga så mycket nu. Så kör vi BO2. Ja. Kör Black Ops 2. Så va? Hör du Isak? Ja. Okej. Hans röst är med inför YouTube. Oui, han har aldrig hört han innan så nej, absolut aldrig. Kanske om du... Det här är den första videon du ser av mig har du aldrig hört Isak, men annars har du. Ja, jag ska ta såna slabs. Jag tycker laget har blivit lite bättre än innan faktiskt. Innan var det katastrofalt. Så farligt har det inte varit. Nej. Men det var jobbigt. Sen har jag lite stone slabs. Vadå? Däremot har jag börjat lagga nu. Har du? Nej, nu först... Nej, jo. Du har också köpt Black Ops 2 nu ju. Japp. Och Pavel ska börja med Let's Plays. Men det har blivit väldigt försenat. Eftersom att han aldrig har... Att han alltid har varit så lat och inte orkat spela in. Eller hur, Pavel? Nej, det är inte. Nej. Inte alls. Nej, men du ska väl börja. Mm. Hans kanal heter Mr. Pave 12345. Men du går alltså inte att söka på den. Nej, du måste skriva youtube.com/Mr. Pave 12345. Hans kanal är i beskrivningen. Så gå in och sabba han om ni inte redan har det för att se hans första video. Ja, när den kommer ut, det vet ingen. Men att den kommer ut, det vet jag. För jag kommer tjata på honom. Han har sagt att varje kväll... Nej, imorgon ska jag spela in. Har han gjort det? Nej. Ah. Har du dört? Eller nej, jag tar gräs istället. Jag ska nu ha en liten pool, tror jag. Simon, ska du inte säga hur mycket du har geekat BO2 då? Nej, det har jag inte. Jag har geekat lite, lika mycket. Ja, jag har länge prestigeat två gånger. Denna helgen prestigeat två gånger. Fast det var dubbel XP också, så. Om ni inte vet vad prestige är så är det när man kommer i max level och kör om igen så kommer man i max level igen eller man ska säga. Ja, det är väldigt svårt att förklara faktiskt. Så vi har en liten pool här. Så djupan så behöver det inte vara. Black boss.
Jag har ingen idé, Joel. Okej. Men jag vill ha det. Ja, det är fett skönt att det är julafton om bara någon vecka. Om en vecka exakt när vi spelar in det här. Så... Nej. Är det inte, vad är det för datum idag? 16, va? Ja. Det är det 8. När den kommer ut då den veckan. När den kommer ut då den veckan. Och så ska vi ha typ någonting där som man inte kan... Eller ska vi ha vatten bara? Ja, vi får se det sen. Vi bara tar de här så länge. Går du och gör det då, är du snäll. Tack. Ha det så. Han har tre block ner, tror jag. Och Isak har fått en ny dator som han har sin mamma med. Och han kommer att börja spela in videos när han även är hos sin mamma, eller ja, vår mamma. Också nu, så det betyder att vi kan spela in Techit och andra Let's Plays med han också nu på båda veckorna. Och om jag inte hade haft min data hos min mamma så hade ni nog blivit rätt arga. För att, ja, som ni, om ni inte redan vet det så är mina föräldrar skilda, så det är därför... Jag bara kan ha livestreams när jag är hos min pappa, för jag bara cam där, men jag kanske ska skaffa en cam hemma, eller så kan jag flytta den, bara inte så jobbigt. Och så undrar ni säkert hur jag får med alla filer mellan min mamma och min pappa, så är svaret att jag har en hårddisk som har på 2 terabyte som man kan flytta med USB. Det är USB-hårddisk. Som är sjukt nice, så... Ni märker nog inte stor skillnad med min mamma eller min pappa i videos, förutom om det kan. Men det där med, hårdisk och det, kan du inte ta det på svenska, tack? Det var svenska. Så ja. För det är awesome. Lite mer stenplattor. Sådär. Och ja, jag kommer inte vara hemma över julen. Jag kommer vara borta en hel vecka. Jag kommer även komma upp en video om det här nu, men eller det här sen, men jag säger det lite för er som ja. På julen kommer jag inte vara hemma, men jag kommer att spela in jag kommer att göra en ny serie, en hardcore serie där som kommer vara 5 minuter långa. För att man verkligen ska, ja, man ska orka se dem. För det finns jag som inte orkar se hela mina Let's Plays. Och det kommer vara med cam och hardcore och så. Så ska jag spela in massa avsnitt av det, så det kommer upp varje dag eller varannan dag, vi får se. Jag ska försöka spela in tillräckligt med många så att det kan komma upp varje dag jag inte är hemma. Så får vi se hur långt jag kommer på den. Och jag tror kommer jag riktigt långt. Ja, för både Isak och Jonte har gjort det. Och fast de har inte gjort det. De har gjort att de är 15 minuter långa. Och de har gjort det utan cam. Så ja, jag fick tillåtelse att göra det från Jonte också. Jag tror Isak också tillåter det. Det är liksom inte så att de har copyright på att göra den Let's Play. Så ja, jag hade tänkt det. Jag vill gärna höra era förslag om ni vill se det. 5 minuters hardcore med facecam. Och om ni inte vill se det, så säg gärna vad ni hellre vill se. Som inte är så långt, som jag kan spela in ofta. För att jag kommer inte hemma över julen då, så jag vill gärna ha någonting förhandsspelat som läggs ut automatiskt. Så jag slipper att spela in när jag är borta. Jag vill gärna ha lite chill då. Plus att jag kommer bara ha laptop, så det blir rätt svårt att spela in. Eller jag vet inte, jag kan väl ta med mig stationär. Vi får se, vi ska åka bil till... Jag tror inte jag sa vad vi skulle, va? Nej. Men jag ska till min mormor och morfar och fira jul där. De bor i Norrköping, så det är långt dit. Så det är därför.
Men vi får se om jag tar med mig stationära data. Och deras internet, ja, det är inte det är som vårt, så det tar också rätt lång tid att ladda ner. Varför gör jag inte bara en sån här? Vad gör du? Jag håller på att fylla dammen. Och shit, man börjar ju spela in. 9:09. Det är 11 minuter sen. Okej. Fick lite panik där. Fyller bara vatten. Sen ska vi sätta någonting som man inte kan ramla ner, tror jag. Över. Vi får se. Vi får se. Ja, jag vill gärna ha feedback på det. Och jag vet inte om jag ska ha någon julklapps giveaway. Det känns lite sent nu att fixa med det. Plus jag har inte någonting att ge bort till er, tyvärr. Det enda jag har är att ge bort kits och sånt, men jag vill hellre ge någonting personligt, typ tröjor eller ja, autografer eller något sånt. Nej, men inte autograf, det lät som att jag var känd, men nej, men jag vill gärna ge bort någonting till er. Vi får se om jag ska ha fler tävlingar. Jag hade en tävling innan och det var bara om kits, så. Plus att jag vet inte om alla vill ge hit sin adress så man kan skicka saker till dem. För ja. Och det är jobbigt att posta. Men jag spreadshirt, de som säljer mina t-shirts. Där kan man bara göra så att t-shirten kommer hem till den personen. Så det är nog inget problem med t-shirts, men om de ska vara signerade och sånt så det är svårare. Ja, ah, jag förstår olen. Så. Ja, nu börjar bli klart. Eller jag är inte riktigt klart. Det måste vara inredning också. Simon, står vi i poolen? I poolen? Står vi den? Mm. Jäkla högt. Oj då! Jäklar, dog du inte? Nej. Mycket HP? 3. Du klarade förlorat. Det hoppet. 3 förlorat. Har du fjärde fall eller vad det heter? Mm. Jäklar, vad filt. Nej. Sen blir det lite inredning. Ja. Ska det, vad ska det mer vara? Ska det bara vara glas överallt? Det är ett glashus. Men då ska det inte vara något annat block än glas? Dörr. Okej. Okay. Men det här är inget tillräckligt högt. Jo, det är det. Ah, ja. Har du byggt det där i single player och visat Isak det? Nej. Jag vill se vad han säger, men ja. Jag hinner inte börja på inredningen nu, så ni får det så bra, så ses vi i nästa avsnitt. Och kom ihåg att kolla in Paves kanal, Mr. Pave 2345. Kommentera om ni vill se Hardcore Let's Playen. Skriv i sådana fall ja, Hardcore Facecam eller något sånt. Och om inte, skriv nej, inte Hardcore Facecam. Och så vad ni vill ha istället. Skriv inte bara nej, inte Hardcore Facecam. För om ni bara skriver det kommer det inte vara med som en röst. Utan måste skriva vad ni vill ha istället. Ja. Så kommer jag kolla in Paves kanal också. Så för den är så bra, så ses vi i nästa video. Eller vad säger du, Pave? Ja. Hej då, Pave. Hej då.